Vad händer om vi tränger in under ytan? Om vi gräver djupare i det okända? Om vi låter två partiklar kollidera? Om vi löser nya ekvationer eller skapar nya algoritmer? Sedan begynnelsen har nyfikenheten fört mänskligheten framåt. Det är också drivkraften bakom vetenskapen. Ett ständigt begär att förstå och en strävan efter fortsatt utveckling. Under de senaste 100 åren har Knut och Alice Wallenbergs stiftelse stöttat flera av de mest framstående forskarna i Sverige i deras arbete med att besvara några av mänsklighetens största frågor. Vi är detektiver, och jag brukar säga det ibland till mina doktorander, att vi är verkligen detektiver. Att vi får massor med små indikationer på saker och sen gäller att kunna dra en slutsats därifrån. En dröm som jag har haft är att kunna använda sig av den här kunskapen för att gå vidare och kanske i en framtid så ska man kunna ta ett blodprov en gång om året som talar om för oss när vi får en sjukdom innan den faktiskt har brutit ut. 1917 grundade min farfars farbror Knut och hans fru Alice Knut och Alice Wallenbergs stiftelse med önskan att sprida ny kunskap. Stiftelsen främjar landsgagnelig vetenskaplig forskning och utbildning. Med andra ord, det som i längden främjar utvecklingen av Sverige. Vi ger långsiktigt finansiellt stöd till de allra bästa forskarna så att de får frihet och möjlighet att fritt testa och utveckla sina idéer. Sedan grundandet har mer än 6 000 forsknings- och utbildningsprojekt beviljats med anslag på över totalt 24 miljarder kronor. Stiftelsen är en central byggsten i det kretslopp som utvecklas av familjen. Låt mig visa hur det fungerar. Å ena sidan har vi Wallenbergstiftelserna. Tillgångarna från stiftelserna investeras genom FAM och Investor i ledande företag med ett långsiktigt ägarengagemang. Framgångarna för dessa bolag genererar utdelningar som sedan via stiftelsernas anslag går till vetenskapssamhället. Forskningen bidrar med insikter, idéer och i förlängningen utvecklingen av nya innovativa produkter och tjänster som i sin tur gagnar det svenska företagandet och ytterst vårt samhälle. Sverige är ett litet land, vilket gör det ännu viktigare att akademi, näringsliv, politik och samhälle samarbetar. Vi är stolta över att kunna bidra till detta genom gemensamma projekt och insatser. En grundsten för stiftelsen är den rigorösa utvärderingsprocess som ansökningarna får gå igenom. Professor Göran Sandberg, stiftelsens verkställande ledamot, har vidareutvecklat en omfattande peer review-process som leds av internationella experter. Dessutom finns det ett vetenskapligt advisory board bestående av bland annat ett antal Nobelpristagare som ser över stiftelsernas interna processer och verkar rådgivande i strategiska frågor. Så många banbrytande framsteg har gjorts inom vetenskapen under de senaste århundraden. Och med dagens snabba förändringstakt står många nya för dörren. Individanpassad medicin, autonoma system, artificiell intelligens, upptäckter av nya galaxer, nya miljövänliga material. Knut och Alice Wallenbergs stiftelse har bidragit till excellent forskning i 100 år. Som astronomen Sofia Fälsing sa när hon berättade om sin forskning. Vi kommer att upptäcka saker som vi inte ens visste att vi letade efter. Och för mig är väl egentligen det själva kärnan i fri forskning och vad vi hoppas att anslagen faktiskt ska leda till. Jag ser verkligen fram emot att få vara med när vi nu påbörjar resan för de kommande 100 åren.